Hej, välkomna till en ny video. Hoppas allting är bra med just dig där hemma. Idag har dagen äntligen kommit. Ni undrar säkert vilken dag då, men jag har funderat väldigt länge på om jag ska göra det här eller inte. Och nu har jag bokat en tid, så att nu finns det ingen återvändo. Jag ska till frisören om... Gud, alltså min syn har blivit så dålig på senaste tiden. Jag ska till frisören om ungefär en timme, ja, en och en halv timme. Och då så ska jag klippa mig, men jag ska även färga håret. Jag tänker inte säga vilken färg jag ska färga det nu, utan det kommer ni få se sen när det är färdigt och sådär. Men jag ska i alla fall toppa håret lite och jag ska göra en ganska stor förändring på håret, kan man ju säga. Så att jag har bara sovit i flätor och jag duschade igår på kvällen och sen så sov jag i flätor, så att håret är lite kaos. Men jag tänker att de ska ändå, om man ska färga det så ska de ändå blöta ner det typ direkt när jag kommer dit. Så känns så himla meningslöst att fixa det på morgonen och slita på det i onödan. Jag kommer inte att filma någonting när jag är hos frisören sen, för det känner jag mig inte så jättebekväm med. Men jag kommer filma sen när jag kommer hem igen, så då kommer ni få se resultatet. Jag ska ta och byta om lite nu, för nu sitter jag i en pyjamaströja här. Snyggt. Så att jag ska inte ha Meow or Never på mig hela dagen. Nej. Så att jag ska ta och byta om lite nu och sen så käka lite frukost och sådär, och sen så drar vi. Och så här blev det. Nu är jag tillbaka hemma igen. Det blev lite ljusare som ni ser. Så att men jag är faktiskt rätt nöjd. Rätt nöjd också. Så att jag vet inte alls hur det här blir nu när jag filmar, för att det där var väldigt svårt. Jag såg inte alls. Men i alla fall. Jag är nöjd med hur det blev. Det blev lite gulare, eller vad man ska säga, mot vad jag hade tänkt mig från början. Så jag ska iväg till Lyko nu, för jag behöver köpa shampoo och balsam bland annat. Så att jag ska iväg och även kolla om de har något bra silvershampoo. Så jag ska testa ikväll. De tog även lite på överhåret, vilket var väldigt bra, för att ibland så skippar de det bara för att jag säger att jag vill behålla längden. Så toppar de bara här nere, vilket innebär att det är det här håret som fortsätter att växa. Medan överhåret är så pass litet så att det inte växer liksom. Men nu bad jag dem ta även lite på det. Så att visst, det blir lite kortare, men det blir även fräschare. Jag hade från början velat ha det något ljusare, för det var så jag visade dem på bilden. Som jag hade hittat några bilder på ungefär hur jag ville ha det. Men eftersom att mitt hår är så pass slitet, i alla fall överhåret, underhåret mår ganska bra tror jag. Men överhåret, eftersom att det är så pass slitet, så rekommenderade hon mig att om jag vill ha något hår när jag går ifrån salongen, så borde jag kanske inte göra det riktigt så där ljust första gången nu. Så att därför så la de in lite så här, med lite slingor och lite sånt. Istället för att få det lite ljusare, och sen så nästa gång kan man säkert gå på och få det ännu ljusare. Eftersom att redan är lite ljusare från början då. Så att jag tänker att jag lägger in en förebild här. Och sen en efterbild här. Så ser man att det är lite skillnad i alla fall. Jag har ganska svårt för att se skillnad nästan när jag är så här liksom. För jag bara, men det är fortfarande ganska mörkt. Men när jag kollar på före- och efterbilderna så ser jag att det är skillnad självklart. Jag tror det blir skitbra sen när jag lagt i lite silvershampoo i det också. Få bort de lite gulare tonerna. Så jajamän, men jag ska ta något litet och käka nu, och sen så ska jag dra iväg mot A6 och shoppa lite. Och där var vi tillbaks igen i samma video. Jag tänkte att den andra videon kommer ju bli alldeles för kort. Så jag funderar på om jag ens skulle publicera den videon med där jag färgar mitt hår och sen så bara ha liksom färgat hår i nästa video. Men nu har det blivit så här att jag har gått med den här hårfärgen i några dagar och jag bara känner att nej, den blir inte bra. Det här är liksom inte det som jag bad om överhuvudtaget. Jag bad om någon snygg utfejdning ifrån min egen hårfärg. Min egen hårfärg är ju typ i princip borta, förutom att de har sparat en liten linje där. Snyggt va? Så att det där är ju ingen utfejdning om man säger så. Plus att det ser ut som att jag redan har gått med, att det redan har gått typ en månad. Så att jag behöver färga mitt hår igen. Jag har precis duschat nu, därav att mitt hår är kaos, och så har jag borstat och sådär, så att det är liksom kaos. Om man säger så. Men jag orkar inte bry mig, för att jag ska till frisören idag igen, så ska de få fixa det här. För att jag vill inte gå med den här konstiga utväxten som verkligen syns. Alltså den är jättekonstig. Plus att det är liksom... I kameran så syns det inte så jättebra, men mitt hår är verkligen typ gult här uppe.
Och först så tänkte jag att det bara var inne på toaletten, att det var liksom gult ljus där ute. Men jag har kollat i så många olika ljus, jag har kollat här ute liksom i vardagsrummet där det är dagsljus. Inne på toan, så har vi varit hemma hos mamma och dem och alltså ja, det är gult. Så att nej, jag vill inte alls ha den här färgen. Utan de kommer få fixa det här på något vis. Det jag bad om var ju en utfejdning från min egen hårfärg för att det skulle kunna liksom... Ja, jag vill färga det en gång nu för att fräscha upp det och sen så får det växa ut till min egen hårfärg igen om jag inte skulle vilja färga det igen. Men nu så blir det väldigt svårt för dem att lösa eftersom att de har tagit bort typ all min egen hårfärg. Så jag vet inte alls hur jag vill ha det faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Så att jag funderar typ på om de ska lägga någon lite mörkare här och sen att vi går ut till något ljusare i längden. Alltså jag har ingen aning för att så som jag vill ha det går ju inte att göra längre eftersom att de har tagit bort min egen hårfärg. Så att ja, vi får se helt enkelt vad frisören rekommenderar. Men de ska i alla fall få ta bort det här, den här konstiga färgen här uppe. Och fixa till så att det inte är så här lustig utväxt där redan från start när jag kommer ifrån frisören. För jag fattar att det blir det sen. Så att nu ska jag tillbaka till frisören idag också. Och så hoppas vi på ett bättre resultat. Och denna gången blir det väldigt spännande för denna gången vet inte ens jag vad resultatet kommer att bli. Men i alla fall, vi syns om en stund när jag har varit iväg och fixat till den här frillan. Så ja. Nu är jag tillbaka hemma och jag har färgat om håret, eller frisören har färgat om håret på mig. Jag fick en annan frisör denna gången mot vad jag hade förra gången, eller vad man ska säga. Så det blev inte sådär superdålig stämning, men han visste ju ändå om varför jag var där eller vad man ska säga. Så det kändes ändå lite så smådumt typ, men jag är ändå glad att det inte var samma frisör för det hade blivit väldigt stelt. Så att nu är håret lite ljusare. Jag kan fortfarande tycka att det är lite gula toner i det, men det här är liksom så jag överlever tror jag. Han la i någon mörkare färg i botten för att få det att fida ut lite bättre. Och sen så la han i lite mer ljusa slingor. Så att nu är det ljusare och ja, betydligt mer nice hårfärg tycker jag i alla fall. Jag sa att jag ville ha lite mer naturligt eller vad man ska säga jämfört med vad det var innan och han förstod. Han sa även att underhåret hade blivit väldigt bra färgat medan överhåret hade blivit konstigt färgat vilket han också såg. Så han sa att vi tar och slingar till lite på överhåret och får det att se bättre ut och får det liksom att likna underhåret eller vad man ska säga. Och även fejda ut lite mer så att ja, det ser ju ut som att jag har pyttelite utväxt eller vad man ska säga, men det fejdar ut väldigt mycket bättre än vad det gjorde tidigare när det var bara en skarp linje liksom. Så att, jo men jag är nöjd tror jag, för tillfället i alla fall. ja. Och han, alltså de använder ju alltid sån här blåskam typ så att mitt hår bara... Ja, lite dit, lite dit, lite... Det är helt kaos i alla fall. Där var att jag precis hade det uppsatt i en tofs för att annars så blir det kaos. Ja. Man kan liksom inte borsta mitt hår när jag har duschat för att mitt hår blir ju som sagt lockigt. Och borstar man det så blir det liksom... kaos, och blåser man det så blir det ännu mer kaos. Men han skickade iväg mig så här. Han lockade till lite grann med någon blåssak. Frågade inte ens om jag vill ha lockigt hår. Jag har aldrig lockigt hår i vanliga fall, men tack för det. Nej, men jag är nöjd i alla fall. Och så här blev då resultatet. Jag tänker att jag lägger in en bild här på hur det ser ut bakifrån också. Så ja. Nej, men jag ska avsluta den här videon här. Nu har jag gått och blivit blondin helt plötsligt. Så här efter så kommer ni se mig som blondin här på kanalen tills det har växt ut. För jag funderar på ifall jag ska bara låta det här växa ut och ha min normala hårfärg igen. Jag får se hur jag, om jag vänjer mig vid det här eller om, ja, vad jag tycker om det efter ett tag. Just nu så känns det så himla ovant att vara blond. Men det blir säkert skitbra efter ett tag. Det tror jag. Jag har varit både typ svarthårig och blond och alla möjliga färger tidigare så att man vänjer sig. Men det kan ta ett litet tag. Men nu är det nog lättare att vänja sig när det är någon färg som man ändå tycker om ganska bra, ganska mycket vad man ska säga. Så ja, men jag tänker avsluta den här videon här. Så tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Så ses vi igen i nästa. Glöm inte att klicka på den där lilla prenumerera-knappen heller. Så ja, hörs vi snart igen. Hejdå!